Yes, välkomna hit. Varsågod Mats, ska du börja med att summera matchen för oss? Ja, vi fick ju en jäkla olycklig start där Oskarshamn gör 1-0 jättetidigt. Så det börjar knackigt för oss, men sett över hela perioden tycker jag den är relativt jämn. Kanske lite fördel Oskarshamn sett över 20 minuter. Och den lilla fördelen som de har tycker jag efter den första perioden, den tycker jag lite vi får i andra perioden. Och det är inte därför vi går i kapp siffermässigt, men spelmässigt så tycker jag att det så långt är en relativt jämn match. Fördel första för Oskarshamn, lite fördel oss kanske i andra. Sett över vad vi hamnar i, alltså i anfallszonerna. Sen tredje perioden tycker jag att är återigen fördel Oskarshamn. Jag tycker inte riktigt vi får spelet dit vi vill, det vill säga ner i anfallszonen. Och sen blir vi hårt straffade när vi åker på en 3-2 som Oskarshamn utnyttjar väldigt bra. Och sen tycker jag de spelar väldigt bra på resultatet. Vi kommer inte ner, vi skapar inte så mycket. Trots att vi har ju förhoppningar där att ladda på allt som finns. Men vi lyckas inte nämnvärt få fast spelet i anfallszon till att börja med och därmed skapa målchanser. Så sett över 60 minuter så känns det som att det är fördel Oskarshamn. Om än med kanske inte så här jättestor marginal, men dock. Mm. Ja, jag är beredd att hålla med Mats i mångt och mycket. I allting egentligen är det han säger. I beskrivningen av hur fördelarna låg så att säga. Jag tycker vi gör en bra första period. Vi kommer ut på det sätt som vi hade pratat om, att vara starka och fyllda med energi, vara beredda, göra jobbet ordentligt från första nedsläpp. Det tycker jag vi gör på ett förtjänstfullt sätt. Vi får Paulsens 1-0 där som naturligtvis ger oss lite energi. Det är mycket publik på matchen, det blir bra tryck som vi gynnas av. Vi får Hultas mål i PP där, ett bra powerplay där vi har kommit igång och fått leverans i det. Sen släpper vi ett psykologiskt lite halvläskigt mål, 2-1 på slutet där de utnyttja det som jag tycker Västerås är fantastiskt duktiga på. Det offensiva, raka, de driver på kassen och växlar ut istället för att börja söka kladdigheter. Så går man in mot kassen, spelar in och pang så var det 2-1. Och det satte oss i lite, tror jag, negativa funderingar när vi klev ut i den andra perioden. Som är Västerås period tycker jag. Även om vi har sekvenser i den som är bra också, så känns det lite som att de äter sig fatt. Och i vissa hänseenden också smiter förbi oss. Så att jag tycker det är en väldigt oviss sista period, eller vi står inför en oviss sista period. Men jag är full av beundran för våra grabbar, jag måste säga det. Jag har stor respekt för den attityd som vi visar i sista perioden. Det fanns ingen rädsla för att förlora, utan det fanns en lust att försöka gå fram. Jag tycker vi skapar en hel del farligheter, även bortsett från det som vi gör målet på. Vi får den där pucken och den kommer lite tidigt för att man ska kunna börja försvara sig. Det är ett fantastiskt fint mål. Jag är förbannat glad att det är en sån som Martin Olsson som får göra det. Som sliter tappert och inte fått så mycket istid och fick det inte varken före eller efter det där. Men att ta chansen handlar det om i livet i mångt och mycket. Det tycker jag att han gör på ett härligt sätt. Fint mål dessutom. Sen är det ju fram och tillbaks. Det finns lite chanser mot oss som är tuffa att hantera. Men jag tycker de här sista 5-7 minuterna när vi förväntar oss ett Västerås som varvar upp, vilket de gör, men jag vill vara så kaxig så jag säger att jag tycker att det är vi som försvarar oss på ett bra sätt. Jag tycker det finns en moral där hos grabbarna, vi jobbar oss lite, det är start och stopp och vi ligger nära så att vi kanske inte ger möjligheten riktigt. Sen har man varit i den situationen så många gånger som man vet att det kan smälla till i alla fall. Men jag är förbannat tacksam och jag är väldigt stolt över att med Micke leda de här grabbarna för att vi plockar poäng som vi kommer ha stor nytta av. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. För oss kommer det vara en strid i 52 omgångar och ligga där vi ligger är en konstant inspirerande mardröm. Kanske fel ord, men det är tuffa bataljer dag efter dag. Så att, kul att se. Dessutom vill jag lägga fram Alexander Bengtsson som en match gör det väldigt bra i kassen. Matt Ryan. Hade jag varit en sån här häftig tränare hade sagt upper body injury. Men jag vet inte riktigt vad han har gjort. Det är någonting. Det var inte open ice. Jo, det var smällen på blå där som tog illa. Jag
Mycket är jag, men inte doktor, så vi får avvakta lite vad de säger. Men han klev av. Och det ska jag väl säga, det rubbade lite. Det var ju andra pärisen där. Det var en fin propp. Fantastiskt fin propp. Sådana ska vi ha fler av i svensk hockey. Men där rubbades vår rytm lite grann när han föll bort. Är det glasklart i övrigt? Tack så mycket. Tack, tack. Tack så mycket. Kör hårt. Detsamma. Detsamma.